Hej och välkomna till en helt ny video här på Emlap, men också ni kanske med Cash Air Rewards. Men innan vi öppnar Rewards så måste jag bara fixa en grej, för att jag känner att jag vill ha Neymar Mbappé, vilket jag självklart vill ha. Så tänker jag att jag känner att jag måste ha ett litet trick. Då tänker jag att vi kan testa att byta till PSG istället. PSG, klubbmärken. Så hoppas vi att jag får Neymar och Mbappé. Så ni ser, så vi kan börja med att ta emot Rivals Rewardsen. Snälla att jag kommer rank 2. Yes, jag kommer rank 2. Det tar för de här samma som vi gör. Det blir 8, det blir 7,55 kom också totalt. Så kan vi gå in och kolla på laget bara. Där har vi det. Och det man har ju såklart Mbappé, Neymar. Ska jag inte säga, Di Maria har ju redan, men ja, som fodder och RTK. Men Depay hade varit suttit fint. Ben Yedder hade suttit fint. Marquinhos kanske inte hade varit fler. Bamba hade suttit fint. Och det är typ det. Så... vi kör alltså. EA. Snälla. Snälla ge mig Mbappé och Neymar nu. Jag ska bli så fruktansvärt glad. Så jag älskar Neymar på FIFA. Jag ser den. Det är sen ni ska kolla på videon. Kom igen då. Vem tar man? Vem tar man? Jag vet inte vad jag ska ta, alltså. Jag måste fråga lite här. Så jag återkommer när jag tar ut honom. Okej, jag har bestämt mig. Orsic kanske är den bästa spelaren här, men jag tror inte jag... jag tror faktiskt inte jag kommer använda honom. Jag har ganska många andra supersats, jag har Isak och så vidare. Så jag känner just nu att jag tar Fonte istället till Brofodder till SPCR. Så, ja. Hoppas vi på den andra. Kom igen då, ge. Snälla, ge mig. Bara ge mig något bra nu. Varför tog jag Fonte? Varför tog jag Fonte för? Skit också. Får man ta Rossi. Jag skulle tagit Orochi eller André. Ja, skit. För jag tror inte jag skulle använda Orochi, tänker jag. Men jag kan bara... Okej, men vi har kvar PSG-märket. Vi ska fixa lite bra spel. Vi kan börja med Sessi Gubbaket. Jaha, det är bara 6,55 Gubbax. Jag trodde det var fler. Ja, nu är man ju besviken, så jag inte ljuga. Vi kör. Det är nu packar den bara för att vi är untradable. Walkout? Nej. Och en ord säger mig att det inte kommer att walka till den ramar packen. Vi tar... Sydney. Jaha, han var duplicate. Jag hade en duplicate. Varför kom inte upp att han var duplicate för mig? Bra, yay, ni levererar idag. Vänta, vi känner min nummer två igen. Något pack. Ja, vi fixar bara ett sånt här så länge då. Ja, vi lade in ett sånt här så kan vi... alltså det känns bara omnöjt att ha kvar. Jag lade in något i tre där på. Spränger då. Ingolo, Kante. Maskin i hand. Får se på Arsenal. Vi kommer ta bort PSG-märket sen. Till Bayern. Efter packen. Tror jag. Eller så bollar vi det. Vem vet. Vi kan öppna det där paket först, lägga paket. Så nice from walkout. Om få walker här är typ då. Ja, de här är sämst. Så de är helt kassa. Så vad är grejen med att man får duplicates hela tiden? Ja, jag skickar dem, jag orkar inte göra fler sådana där. Ja, nu borde jag i alla fall inte få någon red duplicates. Det är nice. Gå in och walkout. Nej, alltså de är så packlock just nu. Eller jag är jättebra packlock, jag ska inte klaga, men ändå. Stopp, kids hela tiden. Kid, det var bara Buffon. Quicksilver. Snälla, kan ni ge mig walkout då? Alltså, kom igen. Yay.
Jag vet att jag inte ska gå på Patrick, men så är det trist. Gwen tradable. Nej. Den 85, så det är nice i det paket. Snälla, ge mig Walkat nu då. Jag vill bara se Walkat-loggan. Alltså, kom igen. Ser ni? Hoppas det är 84 eller något bakom i alla fall. Shit, vad mycket 83 jag hade. Nej, vänta. Jag återkommer som jag har... Eftersom att jag har 2-3 återkommer. Ja, då lämnar jag in med ett sånt där Rest of the World typ pack. Så vi kör. Hoppas på Kroatien då, eftersom jag inte fick Orsic nu. Så vi kör. Ja, jag måste spara de här. Ja, quicksell de här. Kom ändå. EA. Smooth. Ge mig Orsic här nu. Vi har nu Walkat såklart. Första Walkat ni ser dem. Det är trevligt. När du inte sätter den första. Vi har Portugal. Jag fick Mami! What? Ej! Ej, Nani! What? Ej, what? Det är ju bidab. Ja, det är nog fint där. En aning, fin superstav. Ja, det gör inget, det är inte två år sitt tjänst. Nu har jag en aning där. Kom igen och Walka, snälla. Ge mig Walkouts, kom igen. De har inte ens en enda Walkout. Åh, det är galet alltså. Snälla, nu. Yes, walk out! Timber season, Timber season! Det är tradable, tror jag. Vem är det här? Det är någon jättedålig. En totsen då. Zimmerman. Ja, hoppas vi på Messi bak, Ronaldo bakom. En fint här med en Walkout. Och lite coins, men jag fick ändå Nami. Ja, det är trade pack. Lite besviken på men nej, jag ska inte klaga. Jag ska verkligen inte klaga. Så där. Jag ska nog göra en del tots upgrade packs. Gå nog live med dem. Men här har vi lite... Här har vi Zimmermans pack, ja. Fick ändå Nami. Så ses vi i nästa video. Hej! Okej, kom igen då. Patrik Öpak. Jag vill verkligen ha en bara på Neymar alltså. Kom igen, jag måste bara hitta i loggen jag öppnar. Jag måste bara hitta. Jag måste hitta på ett bra ställe att göra det på. Jag måste stort, jag kan ta flera points också. Där ska vi, där ska vi. Eller vi har till en gång så. Kom igen då. Snälla. Snälla. Det är Maria. Det är ändå fint. Det är Maria, det är ändå ett grej, eller? Så jag blev inte, det ser jättebra.
400k, one week foot. Week of week foot. Ja, får se om jag lirar med honom. Men det är okej.